Tja! Nu är det så här. Ja, det är inte jul längre. Det är grönt och fint ute. Så, men det som jag inte hann i vintras, det får jag göra nu då. Men ja. Jag ska byta ut avgassystemet på den här. Jag ska behålla den. Men den måste ändå skruvas av för att få loss allting. Och så ska jag sätta ett helsystem. Ett Delkevik helsystem. Ja, så vi drar igång. Ja, så. Fett med nice alltså. Så, ett stycke slipon borta. Yes. Bara kolla lite snabbt hur en sån här rackare låter utan slipon bara. Bara det lät han ju rätt gött alltså. Varför har man inte bara kört ett rör? Kan man undra? Ta-da! Brum brum, huh? Yes, så det, då var det gamla systemet av, det ligger där. Här har vi det nya helsystemet från Delkevik, eller Del... Ja, någonting. Anfall blev jag också, hela skit. Ja, men... jag gör så här. Så där. Yes, det här är alltså ett... helsystem från Delkevik. Ja. Här var det någon sån här pasta av något slag. Här har vi lite packningar. Lite fjädrar med gummi bla bla. Lite fästningar för det där. Så
Det är alltså de fyra grenrören som går ihop i denna. Och här sätter man sen då fjädrar. Och den i sin tur går till den. Som i sin tur går till slipon. Så jag ska kolla. Det var inte mycket till bruksanvisning med här. Ingen bild eller någonting hur det ska se ut. Så det blir att pussla. Det svåraste blir ju de här. För det är, alla de här ser lite olika ut var de ska sitta på hojen. Så att de går in i den där. Och det siffler på här. Det är varje cylinder antar jag. Jag antar det. Är det några siffror på den här? Ja, det var det. Det är genast mycket enklare. 1. Ja, nej men vi köper det då. Så där, fått på de rören lite. De sitter lite lätt på där. Nu ska jag trycka på den här då. Så. Och sen ska jag det röret på. Bak på den sen. Det var svettigt här. Pilla i den där packningen. Kopparpackningen. Där ligger de gamla original. Stoppa i de nya samtidigt som man håller uppe röret. Och gängar på en mutter. Ja. Men det gick. Nu kör vi det där röret. Ja. Nu är de på plats. Inte helt åtskruvat. Men röret är där. Det tog lite, hur ska man säga, ganska mycket kraft och energi för att få på det här. Det var ju inte 100% bara bolt-on, utan det var lite muskler som krävdes för det. Men det blir nog bra. Yes. Så där, då var allting på. Åt draget och skruvat åt och allting. Dock blir den liten passformen på slip-onen var inte helt hundra faktiskt. Men ja, kanske får köpa en annan ljuddämpare som tillhör den där, jag vet inte. Hade gärna sluppit det, men ja, jag får titta på det. Men nu gör vi som så att vi startar upp och hör hur hon låter. Mm-hmm.